Alltså jag skänkte typ 200 spänn för ett år sedan. Men det får väl räcka? Vä? Det räcker gott och väl tycker jag. kan de klara sig på tycker jag. Du behöver inte bry dig, inte om barn långt borta. Andra människors barn på andra sidan jordklotet. De har ju sol och värme, vi friser här. Vi kan åtminstone behålla våra pengar typ. Skänk inga pengar. Inte en spänn. Inte en spänn! Jag menar det är dina pengar. Men du har slitit har sparat och Jobbade ihop de pengarna? Det jag har tjänat in det stannar i mina fickor. Varför ska du spela Jesus? Varför ska du vara den som ska rädda världen och rädda barnen? Nej, behåll 50-lappen och njut av livet. Det är din 50-lapp. Visst, det finns barn som kanske ingen vill ta hand om men det är ju knappast mitt problem eller ditt. Det är väl deras problem. Eller deras föräldrars. Eller vad det nu är. Men inte fan är det mitt problem. Alltså, jag skiter ärligt talat i vad de har råkat ut för. Barnarbete? Trafficking. Om de inte har några föräldrar? Ingen skola? Ingen mat? Ingenting. Barn som ingen bryr sig om? Om inte du gör det. Eller jag. Det är klart, att jag tycker du att barn ska få gå i skolan, få mediciner om de är sjuka, få äta sig mätta, någon som kan hjälpa till med läxan, hålla handen, Men bara få vara barn helt enkelt. Det är klart, tycker du det, då, då tycker nog jag att du ska ta och lyfta telefonen. Kolla numren här. Man kan ringa och smsa. Ring, skicka ett sms, nu. Det kan göra skillnad. Och skicka iväg en slant faktiskt. Jag, jag väntar här så länge. Jag ska på. Nej, men jag väntar. Upp med telefonen nu, ring! Sådär! Det var inte så svårt. Ja. Nu är jag klar. Du då? Se till att få arslet i vagnen. Alltså, om du inte hjälper ett barn, vem hjälper du då? Jag väntar tills du banne mig ringer! Så. Du, du ska väl ner numret va?